Nu sjunger varenda gök, klunk, klunk, gök, gök, i Östermans gamla kök. Vad livet ändå är skönt, när björkarna står i grönt. Anna, Britta, Stina gör sig fina när de hör koko, koko, koko. Ty då vet de bara att sommaren är här, man blir kär. Och sånt där blott man ser ett tjockdjur, lite tungt, något runt, pratar strunt, strunt.